tror det var Ida som sa det igår kväll. Jaha. Så barbecue, och sen så sa hon så här, åh, så jag hoppas att vi får öl eller någonting så här, så att man blir lite lullig, sa hon. Stopp och belägg, säger jag. Du har stopp och belägg. Ja, det säger jag med, för jag tänkte göra bort mig. Nej, för då klär jag mig naken och våldför mig på killarna. Jo, men det är sant. Vet du vad jag gör när jag blir... Jag blir helt vild. Ja, men det ska jag berätta. Ylva, hon är ju som jag lätt påverkad. Och tydligen så blir hon väldigt kåt när hon dricker, tydligen. Då skulle det bli katastrof i det här huset. Jag alla killar ihop. Onykter. Nej, det går inte. Nej. Ylva klär av sig naken. Jag börjar på att shaka liksom. Alltså, du förstår. Det ser inte vackert ut.